du kan alltid lita på fantasin över 35. Lägg de gärna handen som följer på dig hem. Söker du handen med stil och etikett, ska du välja 35 och inte någon diskusbrett. Det glada 50-talet gav oss vår musik. Country rock och boogie, boogie, ja det var vår musik. Vi levde inte av oss rummen i unga dag. Nej, för den som spar, han har. Ja, du kan alltid lita på tantarna över 35. Räck dem gärna handen som följer på dig hem. Söker du handen med stil och etikett, ska du välja 35 och inte någon diskusbrett. Ett hus och många andra längtansfulla kvinns. Du mår och drömmer om din egen sabelbrins. Då ska du öppna sinnet och inte stänga din dörr. För här i tomtans vart är full. Ja, du kan alltid lita på tomtarna över 35. Räck dem gärna handen så följer de dig hem. Söker du handen med stil och etikett, ska du välja 35 och inte någon diskusbrett. Välja 35, inte någon diskusbrett. Kommer du ihåg det?